Lay the floor, 45. All right, gentlemen players, I have 525 seats available and 1K seats available. Nej, det kan vara damen. Man lämnar inte mycket. All in at a call, 45. Hopefully. Get Silva. Kolla det. Jag ser det här för jag var fan. Nej, det är 3-3-6 och han har 24. Det känns gött, va? Ja, bussen flyttas ut direkt när jag kommer. Sker mot Tommel. Dilba, det blir upp.